Detta har hänt mellan Julia Fransén och Katrin Zytomierska. Det har varit en del turer fram och tillbaka vad det gäller Julia Fransén och Katrin Zytomierska. Nu reder Julia ut hur allt ligger till, egentligen. Julia Fransén, 33, och Bingo Rimmer, 48, blev först tillsammans 2020, men var separerad en stund, varpå Julia hann söka kärleken i Bajolorätt 2021. Trots att hon valde en man där, höll det inte, och det dröjde inte länge innan paret hade hittat tillbaka till varandra. Bingo har tre barn sedan tidigare förhållanden, som Julia står mycket nära. Det är dottern Nova, 20, och sönerna Ringo, 13, och Rambo, 11, som han har tillsammans med exet Katrin Zytomierska, 46. När Bingo och Katrin gjorde slut fann även Katrin kärleken på nytt i Alexander Klingstedt, som hon fick sonen Falke, 6, med. Någon som också Bingo kommit att bli som en extra pappa till. Denna stora bonusfamilj har ofta uppmärksammats för sin imponerande förmåga att få ihop livspusslet så bra med ex och barn. Men ibland måste det få skava lite, något är gjort stundvis mellan Julia och Katrin. Hent har tidigare skrivit om situationen då Katrin bett Julia sluta lägga upp bilder på hennes barn. Något Bingo berättade om då på sin Instagram. Ibland får Katrin för sig saker och blir helt oresonlig. Men eftersom hon är mamma så måste både jag och Julia respektera henne även om jag inte alltid håller med. Och då kan hon säga till även mig att inte exponera barnen. Jag tycker att barnen är en del av våra liv och ibland är de med. Och ibland vägrar de. Men inte ens jag vet vad som egentligen gäller från en dag till en annan, skrev han som svar på en följares fråga. Något Katrin har dementerat tidigare i ett meddelande till Hent. Det gör hon visst. När hon är med dem. De har inte varit tillsammans på ett tag nu då hon firar jul i Lerum och killarna varit i stan med Bingo och nu är på Maldiverna med mig, skrev hon då. Julia Fransén, så är relationen med Katrin Zytomierska idag, efter alla turer. När Hent stötte på Julia på premiären av Filip Hammar och Fredrik Wikingsson Stängs sista resan, passar vi på att kolla statusen i frågan. Katrin är ju ganska svart eller vit, och det går upp och ned. Just nu skulle jag säga att det är lite lugnare med allt. Så jag tror att jag kanske. Men jag vet inte om jag får lägga upp dem nu, jag har inte vågat testa. Men det respekterar jag, det är ju inte mina barn, svarar Julia. Så hur är relationen mellan dig och Katrin idag? Vi ses ju inte jättemycket, vi hänger ju inte privat. Är det någon familjetillställning så ses vi ju. Men vi är så himla olika. Jag tror att jag och Katrin har en normal relation, en sådan relation som de flesta har till sina fästmän sex. Vi är inte så här, säger Julia och visar upp två knutna fingrar som för att gestikulera tigfta. Hon fortsätter berätta. Men det går upp och ned. Jag älskar ju att festa med Katrin, vi har jättekul. Jag tycker att hon är härlig, men vi är inte bästisar liksom. Julia Fransén hade avföljt Katrin Zytomierska på Instagram. Hent påpekar för Julia att en fågel viskat i vårat öra att hon inte längre följer Katrin på Instagram, vilket vi också kan se stämmer. Något som får henne att utbrista i ett lite nervöst skratt innan hon svarar. Ska jag för första gången säga inga kommentarer, säger Julia skrattandes, och fortsätter. Gud, jag låter som en politiker. Men det är fan. Nej, det går inte. Men vi är. Det är fina nu liksom. Julia lämnar med en cliffhanger att man kommer få se mer av denna varan och annat smaskigt i kommande säsongen av Bingo och Julia, som de nyligen spelat in färdigt. Några datum för när denna premiär är ännu inte officiella.